Det här är våran hund. Tror ni han är lycklig? Nu ska jag bara kissa lite. Jag måste kissa först. Nej, nu måste jag ringa hem. Här blåser det idag. Åh, glad han är. Fattar det här första gången på 1,5 månad som han har fått kunnat springa så här. Åh, då kan man ju springa där ute. Och så måste han stanna här någonstans och baja snart. Tappa kondition säkert. Ja. Och det var det mycket bilar. Oj. Resande års. Nu snart. Snart nu är det tvärnit. Var beredd. Där. Det är med bara bra. Vi väntar på dig, Walter. Det är snart gjort. Var snabb. Plantorna är gröna i alla fall. Ja. Åh, nu har han bajsat. Åh, oh, lättad. Nu kör vi igen. Ja. Det märks att han kommer ihåg det här. Hinner inte vi med. Och sen kan han ta en tvärnit. Det är ju obligatoriskt att bajsa. Han ska kissa lite. Det var det något starkt. Nu får vi se om han kommer här. Snart på höger sida. Han kommer på min sida. Han tog oss på innen. Och svansen bort. Åh, vad torrt det var. Måste vi heja på hästen också. Idag genar han inte. Ska vi se vad som händer när vi kommer hem och när vi aldrig kommer. Ja, det är spännande. Det luktar man ser på nu då. Det är luktar något annat tror jag. Ja, man reagerar. Ja, traktorn är kvar. Det ser torrt ut där nere, men träna ser ut att vara lite grönt på. Gör sig. Ja. Vi ska inte gå ner förrän imorgon. Och kissa igen. Ja, måste ju markera att man är hemma. Här har de varit trimmat. Det är fantastiskt. Och de är ju så fina. Ståndaren står än. Grön är den fortfarande. Och ven har nog torkat. Men däremot är ju själva plantan död. Ja just det, där slokar den. Och nu ska vi ut och lukta där. Nu gäller det om det nu kommer någon ravioli. Oj vad skit det är på gården. Ja, det är inte. Du kan mixa den. Det är inte bara Walter som har bajat där. Det är ingen Walter som har bajat.